får. Han väntar på den rätta, det syns ganska väl, och han har sina skäl, och de vill jag veta. Jag hänger i affären där han jobbar ibland. Där har jag handlat allt som jag rimligen kan, spenderat mina pengar om och om igen. Det är så hårt, så svårt att komma hem igen. Alla mina dagar är den andra lik, och där jag bor börjar likna en butik. Men jag kan inte låta bli, det måste bli vi. Komma hem till mamma. Han skulle kunna sluta jobba med detsamma. Han skulle aldrig någonsin behöva lämna sängen. Jag tänkte på det där jag sa tidigare, att jag inte ångrar någonting. Jag kom på en grej till som jag ångrar. Faktiskt. Jag ångrar att jag ringde in och bombhotade DN-galan precis när Kajsa skulle hoppa. Det var lite barnsligt. Jag håller med. Förlåt.